Sväng hitåt. Den klättrar höger fram. Den kommer klättra höger fram. Nu är du uppe. Nu droppar ner igen. Den var lite smalare den bilen. Höger! Mer höger! Och där släppte han vad snyggt. Thank you.
rulla bak en halv meter om du kan och så svänger du lite mer höger. Stopp. Lite mer höger och så. Rulla tillbaka.